can brave the world beyond my garden. Can't I? Ni får fasta månen. Jag ska. Jag hamnade där. Jag ska. Måste gå elda om vi bara cleanar minus. Nej! Hon är död. Shit. Ja. Håll den gärna. Han har minus. Han har GG. Va? Åh jävlar på håret. Det var pungåret alltså. Åh oh, shit. Jag såg inte för att det var pungår. Shit. Oh. Albin carry. Albin, du ska veta paniken, jag ser 1v5 i slutet. Jag sköt en ekorre och den hade ingen puls. No shit. Ey, din grabb är en transa, killen blev till en sissi. Chihuah, chaka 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 chaka, chibia pao mao. Nej, är vi dumt? Är vi beredda eller? Kör nu, Alin. Hong chong ching, hong chong. Oh! Let's go! Hong chong ching! Kör, vi är inte klara. Du skiter den där draken. Åh nej, jag har inte tillgång till shoppen nu. Va? Hallå? Vad är det för grej? Ja, men när jag tabbar ner och håller i shoppen, då skickas den ut till skärmen. Nu får jag tillbaks. Man kan inte dra. Du får be. Ja, men det kommer utanför skärmen. Kom nu. Vad har ni, Elias? Va? What? Hon har du reset på den där? What? Det var fan en Victor sån här bubbla. Ja, men den är sult. Jaha, seriöst. Exakt, hon tror det. Exakt, kom in i före du inte. Exakt. Du fick en. Exakt, frågade han. Kasta runt han som bajs, kasta runt han. Han går bara runt. Vilket är sist? Han går runt som faller på runescape när man högklickar på någon. Det var inte jävla kanske. Nej, det får du inte göra. Is i Albin. Nej! Jo! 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 Brons, silver, steel, adamant. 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 Janne Invl... Hon läste online ett år sedan. Tjej. Tjej. Vart är hon någonstans? Steam. Steam? Steam-modell. Din... Är inte det din main-konto? Vilket är det? Timmar. Janne Invl... Oh shit, var det ett år sedan? Mm. Dina PC-specs. Någon i5 Intel. En Hyper Evo 212 cooling. Fucking be, man. Du har en GTX 964 GB. Aj. Han har såhär hela sin identitet. Madagi. Han har Deltaco XXXL 900x300 mousepad. Han har en HyperX Cloud Revolver headset. Hey, mustacho. Mustacho. Mustacho, please, mustacho. Var det svensk potatis? Var det fast mjölig? Vad var det? Bredo. Vilken? Svensk potatis fast mjölig? Jag har ingen aning faktiskt. Det var någon svart mjölig. Påse. Jag vet inte märket. Det var från Mogadishu. Folk går runt där, de laddar för mycket. Ska komma där in i lane där, tjobror, babam. Ja,
Don't touch my spaghetti. Nej, för fan sjöng en sist. Åh jävlar, ser du vad jag ser? Kolla på mig, Anton. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Rammes bro. Vad ska vi göra? Kolla, jag bara glider runt att den gubben är bronken. Det är den jag bannar hela tiden. Alltså jag var topp, nu är jag bott. Nu dör jag inte. Kolla. Okej, okay, vi är 9 för farsa alltså. Kolla, han dör. Han dör sig själv. Jag fick inte reset, jaha, vad därför? Åh oh shit, stackar den på movement speed, jag visste inte. Visste du? Vilken då? Min ult. Scala med movement speed. Jag kunde flyga härifrån hit. Så jag flög åt skogen. Du använder din Q och sen ultar du. Ja. Men den blir längre där så är mer movement speed. Jaha. What the fuck? Anton. Är vi nya? Är vi nya? Ja. Där har minst. Gaga. Jag tror gärna drog ner mig till 0%. Det där. Ja, jag väntar. Jag måste höja upp. Det här är shotcaller. Nice, kom i fan. Jag kan stå här. Det ser ut som ett träd på här bak. Blå åter i vinden här. Fan, träffar hon under. Hennes sköld är broken. Banna lulu! Janne. Vad sa du? Skriv det på annan. Banna lulu. Banna lulu! Banna lulu. Sådär. Exakt. Number one rule. Vi går dö igen. Ja. Jag var tvungen, jag var tvungen, jag var tvungen, jag var tvungen. Varför vem på SS som? Jag var tvungen. Lisandro. Dubstep in mig. Han dör. Nej. Vill du se? I'm so fucking disrespect. Ja. Vad tycker du? Det är bra. Jag ska lägga rappen. Men ja, du, men Janne, imorgon kommer det ett nytt beat. Åh, jag börjar bang, jag bara. Du måste göra klart dina, du måste göra klart dina låtar. Det här ska jag göra klart. Det här ska jag göra klart. Ja, det har du sagt de senaste 4 låtarna också. Det här blev tungt. Det här blev sjukt. Det är sjukaste trummorna. Nu ska jag lägga rap. Och spack på min ass, ey. Apple use mid Amurak Moon jungle. Okej. Okay. Jungle. Jungle. Ya están tarados como nosotros. Ambos vivitos. Todo. Vamos a quedar. Han bara, de är galna som vi är. Ja, det är bra. Alltså. Aj, jag förstår. Det är så kul, jag förstår. My name is Dats. And I want to box bottle white card. Ja, exakt. Jag kan skicka lite sound effects till dig gärna så du kan göra bra musik. Jag har ju en sound effects fil. Du vet. Oh, that farts. Jag har mer. Jag svänger ju. Vad är det för dialekt eller språk? Det är inte spansk dialekt. Nej. Det var vad? Det är salsa du spanska. Nej, det är inte. Han är Bale, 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 bale. Bale? Bale. Bale eller bale? That's a funny thing. Bale. Är det okej? It sounds like balle in Swedish, and that means pitto. Aha, va? Mm, yeah, but it's like slang, it's slang. Yeah, slang in Swedish. Jag tror du behöver typ inte prata engelska, han kan inte så mycket. Okej. Så det är lugnt. Nice.
Men vale betyder okej okay på mitt språk. Är det samma spanska? Ja, det är samma på spanska. Okay. Vale, vale. Samma. Pung. Det var det jag först tänkte på, inte det Antons. Vad ska vi? Vale, alla flashar. Nice flash. Oh. Hey, vi vinner, vi vinner, vi vinner. Jag hook, jag hook. Oh. Där. Slå. Ja. Ja, backa. Ja. Ja. Dö inte, Janne. Det hade varit så fint om du inte tog. Hoppa! Vale. Oh, no, tío, Gianni. Vale, vale. Vale, vale. What a coincidence. I didn't know it meant okay in Spanish too. I think I'm more Spanish than I thought. Hey, grabbar. Vet du vad jag märkte? Fan, League of Legends pings a universal language. Har ni tänkt på det eller? Ja, men vad säger du? Vad säger du, turkläppar? Kläppar? Har ni sett videon? Åh, Elias, visat. Visat? Visat, visat. Åh! Visat. Hoppa på knivet. Arvan till knivet. Åh! Elias! Börsas grann. Nej. Nej. Det är död. Sajt. Åh! Nu, nu! Visat på dig! Jag är skyllad. Jag får också. Skål man. Det är där sa hon. Va? Dryg hon. Hon tepar. Nej hon. Det med. Hon bara. Bygg, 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 bygg. Det är rammen som rullar bakom mig. Vänta, bättre. Jag tar den här. Nej. Hon faktiskt. Nej, nice blöd. Nej, förlåt. Jag har faktiskt nöjd. Mm.